här är alltså när vidunderligt fantastiska systemet. Här är flashen och debuggen och här längst ut så är själva processorn. Ja, den är mest kontakten som tar plats där. Och här är själva ut, ja, breadboardet i Amund. Nu kan vi testa och spela in någonting. Oj, jag måste vänta innan den här lyser tills den börjar spela in. Yes, det verkar funka. Skulle kunna testa tvärtom. Yes. Man kan spela upp lite om man vill också. Det har man spelat in. Ja. Den där togla ljus bara för att indikera när det är liksom början av varje ny uppspelningscykel. Om du vill spela in något annat då, vad ska vi spela in? Yes. Den här, efter att ha hittat det första liksom grundslaget, så togglar den ljus när den, när man mönstermatchar. Ja.